Jag heter Linus Elmgren och jag är egen företagare. Jag heter Viktor, 6 år. Det här är Julia som är 4 år. Och jag heter Lotta och är konsult. Pappa duschar jättelänge. Jo, jag kanske håller med. Jag tycker om att duscha. Jag kommer ur morgonsömnen sådär, så att det är skönt. Jag gillar det. Ja, även jag duschar då, men kanske inte lika länge eftersom det brukar vara rätt bråttom på morgnarna. Och sen så borstar vi tänderna på barnen och fixar håret och allt sånt. Ja, men dels lite allmänt härligare känsla så där. Det är hyfsat funktionellt att ha dubbla handfat och sådär, men det är ändå lite gammal standard, lite danglig duschkabin och så saknar vi förvaring också. Ja, det är alldeles svart faktiskt. Lite tidstypiskt från 1964. Det ser ut lite som en James Bond-film med svart kakel och gult porslin. Så det är lite roligt, men det är inte årets modell riktigt. Ja, det var väl någonting som vi hade funderat på, men nu mer akut så är det på grund av en fuktskada som vi upptäckte för några månader sedan som så har gjort att vi kommer behöva riva ut badrummet och så. Ja, vi har hjälp av en arkitekt som dels har hjälpt oss att tänka lite kring hur vi vill flytta väggar och sådär. Och sen också har det varit till hjälp att hon har ritat upp placering av olika delar av inredningen så att vi har kunnat välja mellan olika alternativ på ett bättre sätt. Ja, det var en diskussion som vi hade och i alla fall vår erfarenhet lite grann som tidigare var att det är till en bra hjälp. Man är trots allt inte proffs på att välja vad saker ska stå och tänka på allt det som man måste tänka på. Så att det kändes ändå ganska bra. Sen har vi väl ändå haft väldigt tydliga preferenser och idéer, men det har varit en bra hjälp. I början ritade vi väl egentligen in allting vi ville ha och sen så såg vi att det blev väldigt trångt och svårt att kombinera och då funderade vi lite extra och resonerade och så hittade vi en bra lösning där vi har en stor, istället för 2 tvättställ så har vi mycket yta kring det enda tvättställ vi valde och då kändes det som en bra kompromiss. Jag tycker det här med energisparande blandare känns som en viktig grej. Och samma sak, den här keramikplus-funktionen har ju också en miljöaspekt som jag tycker känns bra. Dubbla tvättställ är också någonting som vi gärna skulle vilja ha som vi har nu. Men när man har en begränsad yta så måste man ju kompromissa lite med vad man väljer. Och då var ett stort badkar väldigt viktigt för vår familj. Ja, jag tycker att det blir fint nu i det här badrummet för då kan vi få en duschalkov som man bara kan gå in i utan dörrar eller annat krångel och det känns ganska skönt. Och sen tror jag vi alla gillar det här med att puttra runt i ett badkar och ligga där och ta det lite lugnt. Då. Julia, du brukar ju åka omkring med båtar i badkaret, eller hur? Så det är skönt. Det är ingenting man vill göra i onödan och göra om badrum, utan man vill ha något som är tidlöst och hållbart. Ja, vi har tittat runt lite grann, men vi tycker att det som Gustavsberg står för med lite miljötänkande och sen så gillar vi att det är svenskt, det är trovärdigt på något sätt. Det känns bra, som att det kommer att hålla. Jag vet inte om det stämmer, men det känns så lite grann. Sen kan man väl tillägga också att vi har renoverat badrum en gång tidigare när vi bodde i lägenhet i stan och då tittade vi runt ganska noggrant och föll för Gustavsberg den gången så det kändes ganska lätt att välja det igen.